Att vara i karantän, att skära ner på sociala kontakter, att inte kunna ha en kollegial samvaro kan vara jobbigt av många olika anledningar. Men framförallt därför att vi bryter ett vanemönster. Beteenden som vi har gjort tidigare tvingas vi förändra. Det här känns inte bekvämt, det känns inte så som jag brukar göra. Det är ovant och beteendeförändring är svårt. Nu är den dessutom påtvingad och det gör att den är kanske ännu svårare. Att hitta motivationen för att kunna klara av att arbeta på distans är en svår sak att göra. Och en viktig del då, det är att få ordning på struktur. Och då inte kanske ligga kvar på morgonen, utan tänka i någon form av Skalmans mat- och sovklocka. Att komma upp, göra rutiner, ungefär som att du gick till jobbet. Men också boka in möten, då kanske via Skype, via Zoom, via Facebook eller någon annan plattform där du kan höra av dig och facetima eller någonting liknande. Det ger ju att du får en social interaktion med andra människor. Du får rutiner och det blir inte att du bara går runt och såsar och du har inte kommit igång med jobbet först klockan 1 och du har inte hört av dig till någon. Då kommer du få en deaktivering och det kommer kännas mycket, mycket jobbigare. Att bli isolerad är en sak som många tycker såklart är jättejobbigt och är någonting som många oroar sig för. För att undvika det så vill jag återkomma till de här delarna med att vara strukturerad. Det vill säga att på samma sätt som att du bokar in en fysisk träff med någon på ett fik, på en restaurang eller att du i kollegiala sammanhang går över till en kollega och bollar någonting. Hör av er. Använd de plattformar som finns idag. Vi har olika plattformar för att på så sätt inte behöva bli socialt isolerade utan hålla social distans och kanske snarare jobba med social fokusering. Det vill säga att jag är strukturerad och inte glömmer bort social interaktion. Utan jag sätter det som en lika viktig sak som att borsta tänderna eller koka kaffe. Det är väldigt lätt när man är hemma att bli uttråkad och det är någonting som man måste ta itu med. Att jobba med vardagsrutiner så som kanske träningspass, inte på ett gym utan man får gå ut och springa eller man får göra det hemma. Att man också är aktiv i sociala interaktioner via telefon på andra platser. Att lyssna igenom som jag har bakom mig här med vinylsamling och kanske försöka hitta saker som gör en glad. Man tar en paus, man tittar på ett klipp på tv, man tittar på någonting på någon plattform, Netflix eller någonting annat. Och på så vis se till att det finns glädjeämnen, det finns saker som höjer mig, saker som gör mig positiv och att jag inte går ner mig i, vad ska man säga, den här tristessen som kan komma med en social isolering. I vanliga fall när man lever ihop så har man oftast vardagsrutiner där man går till ett jobb, man får andra sociala inputs, man får interaktion med andra. Nu måste vi konstruera de delarna eftersom vi inte kan träffa andra på samma sätt. Gå ut och ta en promenad med någon som är symptomfri, hålla den sociala distansen, ta en powerwalk och gå i några timmar eller någon timma och bolla med den ger ju att när du kommer hem så har du lite nya inputs som du kan använda i kontakten med den du lever med. Men också om man är hemma väldigt länge ihop, att man kanske delar på sig i fastigheten och inte sitter och skaver på varann hela tiden utan att man försöker vara strukturerad med arbete och med de sociala kontakter som går till exempel via plattformar av olika slag. Oro kommer ju som ett brev på posten när det gäller det här med någonting som är så okontrollerbart som covid-19 är. För att inte lamslås av den så skulle jag verkligen vilja förorda att inte tänka för mycket på påsken, midsommar, hösten och så vidare. Utan varje dag nu jobba igenom en dag i taget. Hela tiden så kommer vi få olika infallsvinklar, vi kommer få olika inputs från myndigheter och det här är också någonting som jag tror stressar väldigt många, att man är van att få väldigt klara svar. I det här fallet
så är det någonting där vi kommer inte få samma raka svar oavsett vilket politiskt parti det är, utan vi kommer få svar som bygger på beräkningar, statistik, underlag som kommer från olika myndigheter. Och då kan det svänga väldigt fort. Det betyder att om jag går och oroar mig för mycket för hur det ska se ut i april, så är det kanske ganska onödigt, va? Eftersom jag vet inte hur det kommer se ut i april. Utan nu blir det fokus på idag och sen jobbar jag mig igenom den, går in imorgon, gör samma sak och så får vi se vart vi hamnar i det här. Oavsett om det rör social interaktion i framtiden, om det rör vilka som kommer dö eller inte, vilka som kommer få men och skador av det här eller inte, eller om det rör ekonomisk belastning.